Välkomna damer och herrar till Åby Resort. Tiden är kommen för ännu ett äventyr. För nu är det augusti. Och vad händer i augusti i Norrköping? Då blir det augustifesten. Augustifesten pågår just nu. Och vi har haft lite av en tradition på våran kanal att vi brukar göra någonting i samband med att augustifesten kom hit. Som jag och Dorran, förra året åkte vi till en, alltså det känns som den här videon, vi släppte den igår. Men de hade en så här mat, tjota flöjt med mat från hela världen. Det vill vi då testa för övrigt. Hej då Doris, hon vill inte följa med idag. Dorran sitter i en åkron. Goodbye my lover. Morsan vill inte följa med idag. Goodbye my friend. Morsan känner att hon vill hellre åka ut och plocka svamp. Och Jason känner att han hellre vill vara en polare liksom. Och då, ja, morsan tog ju fin bilen, Katalea. Vi kommer ju behöva köra gamla, hedliga baltiska bussen liksom. Den funkar. Kommer dock ha ganska mycket problem, Kitty. Lyckas hitta en parkering till baltiska bussen i en stad där det är marknad. Den är svår, men... Nu åter till dagens video då. Ja. Det är ju dags för marknad. Och på marknaden kan man säga, alltså, det brukar finnas ganska mycket skit. Ja, men typ fake saker. Ja, det finns fake saker också, sånt ska ju inte vi köpa. Men vi kan ju kolla efter att hitta konstiga grejer, roliga grejer. För dagens video, så här har vi då en bibba med pengar. Det är 1000 kronor i kontanter. Ja. Så vi ska då helt enkelt idag ta reda på hur mycket skit kan vi köpa för 1000 kronor. Hej Katalia! Hej! Ska vi shoppa loss nu? Ja! Åh gud vad häftigt! Vad tänker du, vad är målet då Katalia? Jag vet inte faktiskt, jag ska shoppa. Katalia ska shoppa, som du gör väldigt bra. Men med här har vi då father, farsan, och vi har mother, morsan. Alltså vad är det här? Det här är skitkul! De ritar av Katalea och så gör de så här lite skojbilder. Kolla! Vill du göra det? Ja! Ska vi göra det? Jättefin Kitty! Wow! Det var jättekul. Ja! Värt varenda krona va? Ja! Det var ganska billigt där, det var 150 kronor för en person. Och så blir det billigare till fler man kör. Får du ta emot den där snart då? 5 minuter, det är väldigt fort, vad duktig han är! Och så fick du en penna också! Tack så mycket! Wow! Ja, så det här var verkligen bara början av marknaden. Vi har inte ens kommit in på marknaden och vi har redan börjat spendera och liksom hitta grejer. Det där är kul, alltså så här. Det där är status, det är konst liksom. Alltså vilken skicklig gubbe. Det är helt sjukt hur man liksom kan kolla på någon och bara rita av sig. Jag har aldrig förstått det, för det, ja, jag har tyvärr inte den skickligheten. Men vad mer ska vi kolla efter då, Kitty? Slime. Slime? Ja. Jag tänker att jag vill ha brända mandlar. Vad vill du ha, morsan? Det låter gott då. Brända mandlar? Ja. Farsan då? Aldrig mer de där bananerna i alla fall. Just det. Förra året så köpte vi så här frysta bananer och tänkte chokladdoppade, ja. Frysta bananer. Vi tänkte, åh vad gott, frysta bananer. Alltså det var ju liksom en fryst banan. Det var som att tugga på en isbit. Det var inte gott alls. Men här har vi ju lite blandat. Är det lite slime eller? Ja, här kan vi kolla. Det ser ut att vara någon slime, eller? Här! Unicorn, åh, oh, super cool poopy slime! Var den lite fjantig? Ja. Vi kan kolla runt lite. Det här är ju bara första ståndet också. Vad är det här? Det här var sönder. Jag vet inte. Jaha! Om det är som ett ägg så kommer upp en dinosaurie till. En sån där har jag! Har du en sån? Ja, från förra året va? Eller den tidigare år när vi var i Söderköping? Jason har. Har Jason en sån? Ja. Han har en sån där ögonen poppar ut. Ja. Jag tror vi ska kolla efter någon cool t-shirt med kanske till morsan. Om inte någon snygg sån band t-shirt eller något. Taget.
Taget. Jag gjorde bort mig förra året. Jag köpte så här cappuccino och brända mandlar. Ja. Alltså det var gott, men det ska vara riktiga. Alltså så här vanligt hederligt brända mandlar liksom. Det finns ju, alltså shit, kolla. Salmiak, kanderade, cappuccino köpte jag förra året. Den var god, men man vill ha original. Tack så mycket! Fortfarande varma också. Det här ska jag vänta lite, här får avvakta. Här ska vi äta ikväll. Känner du att de är varma fortfarande? Gott för mig! Nu har vi hittat ett stånd med sån här band t-shirts. Det här, är det, jag kan inte komma fram till, är det töntigt eller är det coolt? Det är lite stor, va? Det är så här. Är det töntigt eller är det coolt? Det är coolt, men det är lite töntigt också, eller? Alltså här inne har vi hittat alltså så här band t-shirts. Jag vet att Ricky älskar Metallica, så frågan är om vi ska försöka ta något till honom. Ja, och sen Rask, han hade velat ha den där. Rask hade älskat den, och sen Mötley Crüe där inne. Den hade han älskat. Vi tar och kollar lite vad de har då, för jag vet att Ricky älskar som sagt Metallica. Om vi kan hitta någon vuxen. Han är inte typ längre än mig. Här är det mer så här. Tack så bra. Perfekt, tack så mycket. Nu kommer Ricky bli glad, Katalea. Han kommer bli riktigt glad. Nu ska jag köra Limbo. Ja, Limbo. Ja, nästan. Det var marknaden slut. Det var lite bättre än vad det var förra året. Förra året var den ännu kortare, men förvisso så var det liksom det första ordentliga året efter pandemin. Men det var lite längre i år, men samtidigt inte superstor. Det är lite tråkigt. Det är ju lite så här på marknaden, samma. Jag kanske ska droppa det här. Vi funderar ärligt talat på att köra en liten turné nästa år, jag och Dorran. I samarbete med Trendportalen och sälja Blink. Alltså det kan bli fett. Plus att man kan åka Sverige runt och träffa väldigt många av er som vill träffa oss också. Det kan bli roligt, men det är bara så här en tanke än så länge. Jag tror det kan bli bra. Katalea, är du besviken? Ja, bara för det fanns ingen studsmatta där borta vid Tivolit. Nej, och det är borta vid Tivolit, men jag känner lite så här, alltså efter allt som hänt på Gröna Lund och det, alltså jag vet inte bara om det, ni tittarna i kommentarsfältet, sen man hörde det som hände i Gröna Lund, där en människa omkom, efter, alltså då tänker man ändå Gröna Lund ska vara säkert. Alltså så här, visst, sådana saker sker, men jag har helt tappat så här, jag är livrädd för att åka karuseller. Jag vet inte, hur känner ni liksom? Och ännu mindre på sådana här Axels Tivoli och sånt som de plockar ihop och skruvar isär hela tiden. Att säkerheten borde vara mindre. Och det enda vi kan ansvara, det är för våra barn liksom och vad vi gör. Men jag undrar såhär, ni då? Hur ställer ni er till allt det här som hände? Har ni slutat åka karuseller? Jag slutar åka karuseller efter det där. Och mina barn ska inte åka karuseller heller. Det är asäckligt alltså. Riktigt tragiskt. Men, Katalea, nu ska vi försöka hitta någonting. Ja. Någonting du vill ha. Ja. Vad är på jakt då? Slime, kanske? Ha? Kanske. Du såg ett Boba Tea i alla fall. Ah. Vill du ha Boba Tea? Ja! Sådär! Kolla! Varsågod! Vad har du för något då? Mango Boba Tea med passionsfrukts popping boba. Ja, men fast vad är det här? Det är is. Så att det är lite svalkande och gott. Ska du smaka? Ska jag first impression? Godkänt. Hur många poäng av 10? 10 av 10. 10 av 10, det är bra. Sån där är jättepopulär. Vad är det för något då? En sån boll man kan dra ut? Ja, så blir det en stor. Ska du testa en? Ja. Är det okej att testa? Ja. Kolla, Kitty. Wow, vill du ha en sån? Nej. Eller? Nej. Vad säger du, Kitty? Ska vi ha lite donuts kanske? Ja. Det är väl gott. Alltså, Jason och mamma följer inte med. Mamma plockar svamp, Jason lägger med polerna. Ska vi köpa med oss lite donuts sen? Ja. Jag kan köra... Vad ska vi se då? Fyra stycken vit choklad med Oreo. Två stycken vit choklad med KitKat.
två med KitKat. Vitt choklad med, ja, vitt choklad. Där är 6 och 6 till. Tre stycken Nutella. Tre stycken Nutella. Och sen kan vi köra... Oh, vad svårt det var. Det finns så mycket smaker. Tre stycken kvar, va? Vad sa du? Tre stycken kvar. Kan köra tre stycken choklad med chokladkrokant. Jag vet inte ens vilka jag bara tog. Alltså, det fanns så många att välja. Men det är det som är så jobbigt när det är så här. För mycket att välja mellan. Får man så här, bara stopp i järnkontoret. Men jag tog lite blandat, Katalea. Så jag tror mamma och Jason kommer att bli nöjda. Men alltså, marknaden började tyvärr lida mot sitt slut. Vi gick hela vägen ner. Nu har vi gått hela vägen tillbaka. Du vill ju, någonting vill du väl hitta? Eller? Ja. Ska vi gå in här och kolla? Vad sa du? Boba-djur. Boba-djur. Ah. Ett typ som Squishmallow, eller? Ja. Typ. Här har de ju massa slime. Ja. Men du får ju ta vad du vill. Här har det så att du vill ha boba-djur. Kolla, här har de en sån här. Korvkatt. Kolla, Kitty. Oh. Korvkatt. Du köpte ju en sån tidigare i år. Jag har redan en. Du har redan en. Kolla, det här är ju Gustav. Garfield. Katten Gustav? Nej. Men det är bra, man ska ju inte köpa bara för att köpa. Det ska ju vara någonting du verkligen vill ha. Någonting jag vill verkligen ha. Ja, vi kan kolla vidare. Vi kan gå fram och tillbaka lite. Kära vänner, nu har vi då gått igenom hela marknaden och det, ja, vi hittar ingenting, men jag tänker att vi kan gå till en leksaksaffär, Kitty. Vi har a little emergency, om man säger så. Katalea har varit lite kissnödig. Så jag känner att vi tar det helt enkelt och rundar av här. Tycker du om såna här slags videos, tumma väldigt, väldigt, väldigt gärna upp den här videon då. Och så kan de också prenumerera så att de inte missar nästkommande äventyr. Men känner du nöjd ändå? Ja. Vi hittar ingenting till dig, men vi går in i en leksaksaffär eller kollar om något kul. Kanske gå in på H&M och köpa något fint. Ja. Ja. Stort tack för att du kollade, kära vänner. Vi hörs helt enkelt i nästa video.